Ja. Ajem. Oh my god! Du, det där såg jag i kikarsikte. Du såg du hur nära det var, eller? Ja. Den där såg jag också i siktet. Shit, vilken snipe dock. Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny Team Rumble-montage-tjosan här på min kanal. Hej på det, Soffan. Tjosan. Nu ska vi se här om vi kan göra lite bättre från oss idag. I'm in the circle. Och du är så bra. Ja, jag vet. Jag har blå sniper. Fått en blå sniper. Vet du vad jag saknar? Nej. Hunting rifle. No, just det, finns inte den. Nej. It does not. Är det bara här eller? Hunting rifle finns inte här. Nej, men är det bara här den inte finns? Ja, nej, den finns inte i spel alls. Nej. It does nej. Not. Nej, jag fortsätter att bara lota runt här. De folk kommer väl. Det är en här på stranden. Kids it. Ute på stranden. Dead. Ah, Vilma, shot. Vilma Kris. Hette hon. Han. Hon. En liten kris. Exakt. Ja, nej. Det, nu kommer de på mig här någonstans. Ja, vad otrevligt. Ja. Jäklar, lasrad där. Bidde du, hon, han, den, det. Den, det blev lasrad. Yeah. It's very, very low. Very GG. Jag spenderar lite tid på att ta mig ut till en ö här, ja. Ja, hur tycker du det går då? Nej, men det är ganska bra. Jag fick en sån här aug, lila. Aha. Aha. Så det var ju värt det, kan jag tycka. Nej, men nu hade den där jäveln fått sköld här. Oj då, den jäkeln. Ja. Först då. Det var ju riktigt tråkigt. Att är det folk hos dig där? Ja, det var en i alla fall. Ja. Jag vet inte om det var mer. God. Jag tar den där nu. Vad är det som låter? Jag vet inte. Jaha, det är XP. Jaha, låter de? XP-blubb. Jag visste inte att de lät. Men jag kan inte få tag på den för den är inne i skrotet. Varför har de satt den där? Ja. Och det kan du inte ha sönder, eller? Jo, men det tar ju sin lilla tid. Ja. Ja. Tänker så. Yes. Nu börjar det stöka sig borta. Men nej, se inte så. Jag kommer då. Jo, så säger jag. Well, I be there in a chevy. Chevy, heavy, heavy, divi. Oh. XP. Tar du dem? Ja, jag har tagit. Ifall de är väldigt nära så tar de. Ja. Yeah! Den försvann ju ringen. Didn't stick the landing. Nej, gjorde han inte, nej. Nej, men jag håller på. Det är en massa. Massa. Ja, jag är på väg. Jag är bortbött. Dö! Nick Hunt. Nick Hunt 7. Hette inte han då? Nej, han heter Nick Murks. Ja, men snälla, kan inte någon vara en träff? Det är ju tre pers där borta. Två. Och så. Någon som skjuter efter mig. Jag har 6 HP. Aj. Och nej, just det. Jag har bytat. Nej, så fick någon annan där. Ofta någon hoppar uppe med mig och snor min kill där. Det var riktigt jävla irriterande faktiskt. Fruktansvärt annoying. Nej! Fan, hoppa in i en hög med 5 personer. Blödsplodad. Sploded! Med vad? Med hans... Fuck! Med hans egen sploding-grej. Alltså, jag glömmer alltid när jag plockar upp pump att det tar 3 år mellan de jävla skotten, du vet. Ja. Jo. Så då tänker man att jag skjuter ett skott och sen tar jag ett skott till och sen kommer det inte det skottet för att det tar ett år mellan de pumpskotten, nämligen. Wow. Wow, wow, wow. Hej då. Nej, och så hade den armor också, den lilla wackaren. Vem är det som bygger sig så in i satan långt upp i himlen av ingen anledning? Skjut ner den! Ja, om det ändå hade funkat i detta game mode så hade jag gjort det. Ja, det är det. Oh, landar du där nu eller? Ja, jag försökte. Ja, jag visste att det inte var någon av mina. Nej, och så... Åha, det är som att be om att dö nu. Nej, jag dödade fasiken med den människan. Alltså, det var ju helt otroligt. Åh, oh, gud, vad dåligt skott, Whippet! Varför ryck du till där i slutet? Aj! Ha? Ja. Aj, jäm. Peace out, Nick Hunt 7. Vad händer? Han dogade. Woo-wee! Woo-whoop!
Aj, jag sprängde mig. Anonymous. Deaded. Anonymous. Fan vad långt bort jag fick börja då. Vart är alla däråt? Åh nej, nu är jag utanför allt stök. Fan, så kunde jag inte sätta ut fällan där för hon byggde in den. Inte bra. Ja, men jag sitter fast! Vad gör du? Jag vet inte. Dead. Fanken, jag ramlade ner. För det var en som landade på dig och sköt dig. Sör du? Ja, men det var inte... Varför sitter jag fast i ett träd nu då? Hittar ju inte i det här huset. Har du sett någon motståndare? Tar det som ett ja. Ha! Matchen första... Nej! Det var någon annan som fick en innan! Exakt samtidigt. Åh! Oh. Fy fasen, det var... Det, men det var fan samtidigt. Vi går mot den där droppen då. Oh. Det ligger massa blåa grejer där uppe till höger. Det kommer nu, det kommer! De är döda. Jag fick ingen! Ja. Ska se vad som är i den här då. Oh. Där har du, där har du en sån här... han tog den. Fan, det är ju kister kvar här. Ja, men jag tror bara att han tog... han laddar på den nu, han laddar på den nu. Nej, fan, jag hann inte. Jag trodde det var en compadre. Compadre! Det var någon lila pistol i lådan. Åh, gud hjälp mig, ja. I tväs, i tväs, i tväs. Nu kommer den och landar här. Ja. Nej, den killen fick jag inte. Nej, tack för den. Den fick du, tror jag. Nej. Det var någon annan som snodde den, okej. Ja. Story of my life. Ja. Kommer den till och landar här. Kills them. Jag kan inte med bursten! Åh. Såhär, brutt! Och sen innan man kan skjuta nästa gång så dör jag. Riktigt ravig alltså. På långt håll är det bra, men inte annars. Deadson. Vart skjut? Oh my god! Fan! Vart är jag DP? Nej! Det var två per... Tre pers. Okej. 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 Jag vet inte riktigt vart det är. Vart jag vet inte vart jag landar någonstans. Eller vart jag dog. Jag vill veta vart jag dog. Åh gud, vad gör jag? Hallå du. Tänker du såhär, hur kunde du missa det första skottet där? Jag vet inte. Men jag gjorde det i alla fall. Är någon där eller? Ja, han där. Han står bakom trädet här. Ja, men det var en bakom busken med. Ja, det var han. Han har sköld. Ja. Det var han som sköt på mig. Han Jaha. Bygger som fan i alla fall. Är han död nu eller? Ah! Används goja. Ingen dör som jag skjuter på. Trädkampare du vet. Nej, blir det en match till utan eller med burst, då stannar jag i stormen. Ja. Ja, det är helt omöjligt att döda dem med den. Jag har seriöst två kills. Two kills. Two kills. Sax. Okay, nu har jag typ inga AR-skott. It's gone!
Är du som sätter fällor? Ja, han dog. Han dog inte av fällan dock, men han dog. Han blev outplayed. Jag satte seriöst ett HS på den där i luften. Hur då? Ja. It's dead. It's died. Nej, va? Ofta inte det där var en träff dock. Ett skott så är jag död. Ofta? Ja, 4 HP. Ja, ah, nice. Oh. Ja. Åh gud vad folk du är. Ja, 3 pers. På mig. Jag hade 4 HP. Nej, fy fasen. Ja, jag hittade en grön tack jag med, men... I want some more. Jag hittar ingen. Dead! Men du har ju inte dödat någon. Jo, en. Nej. Jo. Det står 0. Ja, det står 1-1 hos mig. Det står... Jaha, för det står 0-0 här. But it's not true. I have one kill. Vad konstigt. Very strange indeed, then. Fan, jag kommer inte upp på berget. Jag blir bara nedskjuten. Nej, men fy fan vad vidrigt det där var då. Vad är det? Mr. Fish Ass kom och landade på mig. Men hinner du men se? Men vart är du då, din äck? Jag får aldrig komma upp på berget. For reals. Nej, men... Ja, men då ser de här av 2 här! Ja, jag fick landa så långt bort. Men varför kan jag inte bara döda dem med min shotgun då? Kom hit så ska du få ett headshot. Fan vad svårt det var att gå i berget här. Man bara glider. Glider? Grön punkt ligger här om du är första sugen. Killen! Jag kommer. Fick du det? Var det någon här? Han var... Oh, blå, grön sniper. Du har sniper. Au, au. Nej, du... En i vattnet. Ja, nej, det var ju våran för fan. Ja, jag såg en landare. Jaha. Åh, någon att skjuta på. Jag skjuter. Kanske jag kan få någonting i den här löddan här. Oh my god! Du, det där såg jag i kikarsikte. Du såg du hur nära det var, eller? Ja. Den där såg jag också i siktet. Shit, vilken snipe dock! Vad gör du? Jag har snipat samma kille 3 gånger. Hur glad tror du han är? Inte så glad. Nej. Oj, det är någon här borta hos mig. West. Ja, ja, jag hör båten. Nej, det är vår kompis. Oh, cracked! Cracked? Ja, så han har ingen sköld kvar. Jaha, du menar så. Cracked! Den andra är också cracked. Jäklar vad de bygger. Det är mycket bygg har inte ens jag. Nej, okej. Okay. Jo, det hade jag tydligen. Fan, jag måste ha en AR alltså. Ja. Nej, men förbannat. Och han blir ner. Ja. Aj! Fan, det är bara skit. Jag måste ha en AR. Det, ja, jag nu har gör jag så här att jag tar en pistol istället. Dead! Fan, med snipesen har suttit då. Nice, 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 nice. Sitter snipesen? Ja, ett par stycken i alla fall. Ja. Tycker jag nog ändå att de gör, får jag säga. Den satt ju inte dock, det var lite tråkigt. Den satt ja, däremot. Nu ska jag droppa den här pistolen igen. Och så ska jag ta och försöka fiska fram en AR. Jag har ett fiskespö. En pump. 3 skott till RPG och 2 skott till en sniper. Sweet. Jag är uppe i 137 sniperskott. Vad fan, står du i träden, människa? Vem? Ja, han som dog där, tydligen. Där kan man inte stå. Fan också, så fick du den killen, din viderkotte! Där i stämmer. Fan, vad jobbigt byggt det här var.
Oj, det var du. Så skjuter på mig. Åh, jag fick han. Det var jag. Det var jag som sköt på dig. Ja. Fan, jag hittar ingen! Nej, det gör du faktiskt inte. Kommer inte upp i det här sketna bygget heller. Fan, det var någon som fick den killen. Goddammit. Ja, det är jag. Nej, men här är den där proffset igen. Ofta du inte bara dör. Men kan du ge fan, jag har editat varenda jävla vägg. Fan, jag kan bara ramla igenom allting. Jag vet inte vart han är. Längst upp någonstans. Jaha, jag står i mitten någonstans. Jag hör någon som skjuter honom för mig. Ja, den där bara editar fram och tillbaka hela jävla tiden. Uff. Aj, jag visste att han skulle få den snipen. Hon eller han har suttit där och kollat på mig. Nu är den där här igen. Jag fick dig! Boja! Hur många fick du? Jag vet inte. 12 tror jag. Jag fick 11. Nice! 11! 11 kills, gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer sånt här. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Så hoppas vi att vi ses där. Ja. Ha det gott! Hej då!